Idag ska vi prata om Wikipedia som kanal för att sprida forskning. Vad finns det för utmaningar? Vad finns det för möjligheter? Och hur funkar det när vem som helst kan gå in och redigera? Är det ens en seriös kanal för forskare att prioritera? Ja, det ska vi ta reda på idag. Det vore intressant att höra hur många av er som tittar och som har erfarenhet av att jobba med Wikipedia. Ni får gärna skriva i chatten och använda även gärna chatten under samtalets gång så ska vi plocka upp era frågor. Jag gissar att det finns jättemycket frågor kring detta ämne. Så använd chatten gärna där. Jag vill presentera vår första gäst som är Axel Pettersson som jobbar på den ideella föreningen Wikimedia Sverige. Hej Axel. God dag, god dag. Kan inte du berätta lite kort om Wikimedia Sverige och vad du gör där? Jo, Wikimedia Sverige är en ideell förening som gör roliga saker runt Wikipedia. Wikipedia startade ju för 20 år sedan ungefär, januari 2001. Och har sedan dess vuxit från ingenting till att idag ha ungefär 57 miljoner artiklar på de 323 olika språk som Wikipedia finns på. Och det är ju en ganska häftig utveckling som har varit. 20 år är ju med internetmått mätt ganska länge. Det har börjat bli några år. Och det har ju också tagit steget under de åren från att inom skolvärlden till exempel så har man sagt ni får absolut inte använda Wikipedia till att okej, ni använder ju ändå Wikipedia så att tänk på det här och det här och det här med källkritik till att nu samarbetar vi ju med gymnasieskolor som skriver sina gymnasiearbeten i form av Wikipedia-artiklar så att från ni får absolut inte till att ni måste har vi gått under de här 20 åren och som Olle kommer berätta om även inte bara gymnasieutbildningar utan även andra utbildningar använder Wikipedia. Så att det är ju en häftig utveckling på Wikipedia. Och Wikimedia Sverige då som sagt, vi har ingenting med innehållet på Wikipedia att göra. Vi är ingen redaktion som bestämmer vilka artiklar som ska få finnas eller rättar fel eller gör någonting sånt. Utan allt sånt är det volontärer som sköter. Det vi gör är att hålla kurser i hur man redigerar. Vi pratar källkritik med lärare och tipsar om hur man jobbar med det. Vi stöttar de volontärer som bidrar med kunskap och med bilder så att vi lånar ut bra kamerautrustning. Vi hjälper till med akkreditering till melodifestivaler och bokmässor och fotbollsmatcher och liknande evenemang så att innehållet på Wikipedia kan bli bättre. Vi hjälper museer och arkiv med uppladdningar av bildmaterial och att reda ut upphovsrättsfrågor om vad som gäller för det de har. Intressant. Och hur, vad jag förstår det som så är också svenska det tredje största språket eller den svenska Wikipedia-versionen. Det är ju väldigt intressant. Det stämmer bra. Och det är ju häftigt. Engelskspråk är ju såklart störst med någonstans över 6 miljoner artiklar. Svenskspråk är tredje största och helt och hållet tack vare en wikipedian som också jobbar på Högskolan Dalarna som heter Sverker Johansson. Han skapade först artiklar om alla arter, alla insekter och fåglar och djur, ungefär 1 miljon artiklar. Och sen skapade han artiklar om alla platser i världen. Och det har han gjort på svenskspråkiga och sen på den filippinskspråkiga varianten Cebuano också. Så att den är större, det är den som är näst störst. Och det är någonting sådär kuriosa kunskap är att svenskspråkiga Wikipedia krymper i storlek just nu för att nästan alla växer ju kontinuerligt men han använde en databas som heter GeoNames som grund för det här arbetet han gjorde med platser i världen och den är inte jättebra så att det blev mycket dubbletter av åar och sjöar i Kanada till exempel för att de fanns både franska och engelska där. Så att det pågår ett enormt städarbete på svenskspråkiga. Så att den har gått ner från ungefär 3,5 miljoner artiklar till 2,9 miljoner artiklar idag. Så att snart kommer vi att få fira 3 miljoner artiklar på svenskspråkiga Wikipedia igen. För det har vi redan gjort en gång. Ja, vad intressant. Så det är en person alltså som ligger bakom. Jag tänkte fråga dig om det finns något, om det säger någonting om oss i Sverige. Att vi är liksom bra på att gå in och jobba. Många alltså wikipedianer som ni kallar eller som ni kallas. Det säger om Sverige är ju att vi har bra tillgång till datorer, elektricitet, bandbredd och mycket fritid.
För att det är det som till stor del avgör hur stora Wikipedia-versionerna är. Hur många som pratar ett språk avgör ju till viss del. För att ju fler som talar ett språk, desto fler är det som kan bidra och underhålla. Men sen är det ju alla de här parametrarna också. Att det ska finnas bandbredd, det ska finnas fritid och det ska finnas datorer så att man kan redigera. Och det här med att Wikipedia, vem som helst kan redigera, säger man. Och så tittar man på vilka som redigerar och det är 90% män. För att det finns män tar sig mer fritid än vad kvinnor gör. Så att det finns ju en enorm skevhet i vilka som faktiskt bidrar på Wikipedia, även fast vem som helst kan redigera på Wikipedia. Just det, och det tänkte jag att vi kunde prata lite mer om senare också, det där med att det är 90% män. Jag tänker på, kan inte du berätta, det finns ju 5 grundprinciper, eller hur, för Wikipedia? Ja, för det är ju som så, nu ska vi se att jag delar här. Wikipedia är ju sådär att vem som helst kan bidra till Wikipedia, och för att det inte ska bli hur tokigt som helst så vill det ju till att man har någonting att förhålla sig till. Och de grundpelare som gemenskapen har diskuterat sig fram till, för det är ju samma sak här, att det är ju ingen redaktionsgrupp eller redaktionschef som har bestämt det här, utan det är ju gemenskaperna på de här språkversionerna som har diskuterat och kommit fram till det här. Men den första grundpelaren är att Wikipedia är en encyklopedi, så att man får inte skriva om vad som helst, utan det måste finnas det som vi på svenska kallar relevans. Att det finns omskrivet någon annanstans. Det finns, det går att hänvisa till andra källor och säga att så här är det, för att det står det i den här boken eller i den här avhandlingen eller i den här källan, så att man kan peka på det. Det ska finnas ett allmänintresse så att jag inte kan skriva om vad som helst, även fast det kanske finns en hemsida om mina kaniner, så kan jag inte skriva och hänvisa till den, för att de är inte relevant oavsett hur mycket jag älskar. Nu har jag inga kaniner, men hade jag haft så hade jag älskat dem jättemycket. Men den första grundpelaren är att det är en encyklopedi, så att man kan inte skriva om vad som helst. Den andra är att Wikipedia är neutralt. Det tar inte ställning åt höger eller vänster i politiska frågor, för eller emot någonting i olika frågor, utan det forskningskonsensus säger, det källorna säger, det kan man skriva på Wikipedia. Jag brukar oftast ta upp Ale Stenar som exempel, där nästan alla säger att det är en skeppssättning. Och sen finns det en teori om att det är en solkalender också, men den är motbevisad, men den har ändå fått så pass mycket spridning så att den finns dokumenterad, finns omskrivet. Så att det finns ett stycke i artikeln om Ale Stenar där det står att det finns en teori om att det är en solkalender, men det motbevisas av det här och det här. Men Wikipedia säger inte att så här är det och så här är det inte, utan Wikipedia säger att källor säger att det är så här, och det finns källor som säger att det är så här också. Men i de fall där det är liksom bara en enstaka källa, men där kan man ju ignorera det eller inte ha med det i artikeln. Men har det fått uppmärksamhet så att det finns källor, då finns det med där också. Wikipedia är också neutralt i att det finns ingen reklam på Wikipedia, utan Wikipedia får ju in pengarna genom den här rutan som dyker upp i överkant som säger att nu är det dags att donera. Och det är ju mest privatpersoner som donerar, så att pengarna kommer in inte från företag som säger att om ni skriver en fin artikel om oss så får ni mycket pengar, utan privatpersoner som donerar, vilket gör att företag inte kan kräva att få en artikel den form de vill. Den tredje grundpelaren är att det är fritt. Och det är fritt på flera sätt. Dels upphovsrättsmässigt, så att alla bilder som finns på Wikipedia, alla texter, får man återanvända. Behöver man en text om någon insekt eller någonting så kan man ta Wikipedia-texten så länge man hänvisar tillbaka och säger att den kommer därifrån. Samma med bilderna, att de är fria att återanvända. Så vill man ha en bild i en broschyr på en hemsida eller i en bok så kan man ta bilden från Wikipedia-artikeln. Det är helt okej att göra. Fritt i att det är gratis, det kostar inget medlemskap. Man behöver inte registrera ett konto för att läsa någonting eller för att redigera, utan fritt att vara med. Det spårar inga kakor heller, utan det är fritt på det sättet också. Och just den här integritetsaspekten, att
du får inte upp reklam på Facebook baserat på vilka Wikipedia-artiklar du har läst innan, utan det är fritt i den aspekten också, att ingen integritetskränkning. Respekten för andra användare när man redigerar, det kan ju bli ganska hetsiga diskussioner. Ska det heta Melodifestivalen eller Eurovision Song Contest? Men diskutera i sak, diskutera, ta fram källor på att du vill ha det på det sättet som du tycker, och den som har bäst källor vinner i diskussioner, och gemenskapen är med och tycker och tittar på källorna och säger att den här källan väger tyngre, så att den går vi efter. Den femte grundpelaren är att det finns inga regler, utan Wikipedia har ju vuxit upp med att vi diskuterar med varandra. Vi funderar på att så här tycker vi att det ska vara, och så argumenterar vi för vår sak, och kan vi göra Wikipedia bättre på ett sätt, då gör vi det och diskuterar oss fram till det. Men det finns ingen redaktion som bestämmer och ingen som sätter upp reglerna utifrån, utan det är liksom inom gemenskapen allting sånt sker. Okej. Men och det här med trovärdigheten då, för det här ser ju väldigt bra ut på pappret, håller jag på att säga, men hur funkar det? Jag tänker att det är väl den vanligaste frågan du får också, tänker jag, kring det här med trovärdigheten kring Wikipedia. Jo, men så är det ju. Hur jobbar man med det när det inte finns, när vem som helst kan gå in och det finns regler och förhållningssätt, men hur följs de och så vidare? Det är ju den här ständiga frågan, kan man lita på Wikipedia? Och det är ju så där att någonting som man nog inte kan lita på hade kanske inte överlevt som en encyklopedi i 20 år på det sättet som Wikipedia har gjort. Men för att lita på Wikipedia är ju just det här att det finns källor på faktauppgifter. Så att i botten av varje artikel, det ska finnas en fotnot efter ett påstående som backas upp av en hänvisning till en bok eller en avhandling eller någonting i botten av artikeln. Nu finns det ju jättemånga artiklar utan källor, så att det är ju långt ifrån färdigt och perfekt Wikipedia. Det finns jättemycket kvar att göra, men att kolla efter källor i artiklar, och det är ju ett enkelt sätt att förbättra Wikipedia. Att ser man att det här vet jag att det är så, och jag har en källa på det, då kan man lägga till den i en artikel om det saknas en källa. Men det sättet som wikipedianer jobbar med trovärdigheten är ju dels att kolla senaste ändringar. Allting som händer på Wikipedia registreras. Det finns en lång logg där alla ändringar finns med. Så om man tittar ut i vänsterkanten under den här pusselgloben, så finns det en länk som heter senaste ändringar. Och då ser man vad som händer på Wikipedia just nu. Är man aktiv på Wikipedia, svenskspråkiga Wikipedia är inte så jättestort. Det är ungefär 3000 som gör någonting varje månad, 800 som gör mer än 5 redigeringar på en månad, och ungefär 100 som är mycket aktiva som gör mer än 100 redigeringar varje månad. Så att man lär sig känna igen användarnamn och vet att Jygger är jätteduktig och gör jättemycket bra. Tegel gör jättemycket klottersanering. Holger Elgård skriver så bra artiklar och är så duktig, så att jag behöver inte kolla upp vad den användaren gör. Men är det en IP-adress, någon som inte har loggat in, då måste jag kanske kolla vad den redigeringen består av och se, ska jag rulla tillbaka eller kan jag bygga vidare på det, eller kan jag låta det stå som det är? Så att senaste ändringarna är bra. Men det är bara, du kan ju bara se det som du då är intresserad av, helt enkelt. Om du, Axel, har koll på det här ämnet, så kan ju du gå in och titta. Det kan väl fortfarande växa jättemycket där folk går in med IP-adresser och skriver vad som helst. Senaste ändringarna är alla redigeringar på Wikipedia. Så ja, att det är inte bara det jag är intresserad av, utan det är vad alla gör på Wikipedia och vad alla är intresserade och ointresserade av. Bevakningslistan däremot, om man har ett användarkonto, så kan man bevaka artiklar som man själv är intresserad av. Uppe till, när man är inloggad, så uppe bredvid sökrutan finns det en liten stjärna, så om man klickar på den så att den blir ljusblå, så kan man sen titta på bevakningslistan, och då kan man se de artiklarna som man har på sin bevakningslista, om någon har ändrat i dem. Så då kan man följa upp och se vad har hänt i just de artiklarna som jag är intresserad av. Så att där kan man lägga upp sitt lärosäte och sig själv, om man har en artikel, forskningsområdet man är intresserad av, de olika artiklarna som är relevanta där. Så man skulle egentligen kunna liksom vakta sin sida då, kan man säga, genom att hålla koll på bevakningen? Ja, vakta kan man göra, men alla andra kan och får redigera oavsett, men man kan ju se vad som händer när någon annan redigerar där och se, är det någon som klottrar så att jag ska återställa, eller är det någon som skriver
produktiva saker så att det är bra redigeringar. Så att man kan vakta den och hålla koll på den där. Och samma till varje artikel så finns det en flik som heter historik. Finns också uppe till höger bredvid sökrutan. Och då kan man se hur en viss artikel har förändrats. Hur den har vuxit ut. För att varje version sparas från första gången artikeln redigerades eller skapades till som den ser ut idag. Så man kan se när det har redigerats mycket och lite. Och man kan ju se då att när en person vinner ett pris eller får en utmärkelse eller när någon dör eller när det händer någonting så blir det jättemycket redigeringar på samma gång för att små stavfel hittas och rättas till och stora saker ändras och fixas till. Så att där kan man följa hur en artikel har vuxit hela tiden och se när la någon till någonting och kan jag fråga den personen om den har en källa, för att man kan ju diskutera på Wikipedia också och fråga andra användare att den här faktauppgiften som du la till i den här artikeln, var kommer den ifrån? Har du en källa på det påståendet? Mm. Ja, intressant. Jag tänker på det här också. Vi pratar ju om trovärdigheten och det har ju mätningar visar ju också att förtroendet för Wikipedia också ökar. Så är det den här liksom öppna transparensen och de här förhållningssätten som, eller vad tror du det beror på? Men dels är det ju det att Wikipedia är ju öppet. Även fast vem som helst kan redigera så vet vi att väldigt många av dem som bidrar har akademisk utbildning, bidrar inom sina ämnesområden. Så att det är inte bara vem som helst som bidrar, utan det är de som är riktigt duktiga på sina forskningsområden som skriver på Wikipedia också. Många bidrar ju under sina studietider på högskola, för de har insett att det är ett perfekt sätt att lära sig att faktiskt ta det som lärare säger och som professorer säger, sammanfatta det för sig själv i form av en Wikipedia-artikel och fråga sina klasskamrater sen, om ni läser den här artikeln, förstår ni vad som står där? Stämmer det med vad vi har fått lära oss? Och om de har lyckats förmedla det i en Wikipedia-artikel så är det ett ganska bra bevis på att de nog kommer klara en tenta i slutet av kursen också. Så att det är ju kompetenta människor. Så att det är ju ett jättebra sätt att visa på det. Och just att det är så öppet att Wikipedia försöker inte gömma vilka det är som bidrar med kunskapen. Utan det finns en historik för alla artiklar som man kan se. Även om det bara är ett användarnamn så finns det ändå en lista över vilka som har bidragit till en artikel. Just det. Och någon som också jobbar med att se till att Wikipedia ska bli bättre, det är ju vår nästa gäst, Olle Therenius, som själv är forskare och som jobbar med att utbilda doktorander i hur man kan använda Wikipedia för sin forskningskommunikation. Hej Olle, välkommen hej. Hit. Du har själv sagt att det tillhör den tredje uppgiften för forskare att bidra till Wikipedia. Kan du utveckla vad du tänker där? Ja, på universiteten är det tänkt att vi ska forska, bedriva undervisning och sen sprida kunskap på den forskning vi gör. Och Wikipedia är ju ett extremt effektivt sätt att nå ut med sin forskning. Man kan skriva ganska lite, man kan lägga in en referens till det man har publicerat och man når miljoner människor en gång som man är färdig. Så att har jag tagit fram någon spännande ny forskning så kan jag 2 minuter senare se till att hela världen känner till vad jag gjort för någonting. Och jag behöver inte be om hjälp någonstans, utan jag kan få ut den precis till alla som är intresserade. Just det. Och där har du väl, hur ser intresset ut på lärosätena kring att ha den här typen av kurser för doktorander? Jo, men det är intressant. Folk tycker, och framförallt så finns det ju en förståelse att det här är någonting som är viktigt. Vi vill ju, alltså vi får ju skattemedel, vi får ju medel från människor som donerar pengar för att vi ska bedriva forskning. Och jag kan ju tycka att det minsta vi kan göra är naturligtvis att berätta vad vi gör för någonting. Där någonstans borde lägsta nivån ligga. Och jag brukar säga till mina doktorander eller forskare som jag föreläser för att om de kan spendera 1 promille av sin arbetstid på Wikipedia, det vill säga 2 timmar per år, så har de gjort en jättestor insats. Så att mina kurser brukar vara 1 timme föreläsning och sen får doktoranderna jobba själva hemma 2 timmar per år, eller 2 timmar med att skriva någonting, eller 1 timme, någonting vad det tar. Och sen så har jag en föreläsning till. Så att vi betar av de där 2 timmarna, sen kan de sova gott ett helt år och känna att de har gjort en insats för mänskligheten. Så jobbar vi. Ja, så.
Men du ska ju, när jag lämnar över ordet till dig, så ska du få ge dina hetaste tips då för hur man ska komma igång med att använda Wikipedia. Så du ska få visa några slides här. Absolut. Och du får se om det ska gå fortare. Här kör vi Wikipedia som ett verktyg för forskning och kommunikation. Så att vi pratar lite grann för doktoranden vad Wikipedia vill ha. Och det vi pratar om som forskare naturligtvis, så att det är forskningsresultat som är peer-reviewade, det vill säga att de är granskade, faktagranskade av andra experter. Och helst från sekundärkällor, det vill säga att det ska hellre vara en bok eller en meta-analys eller en reviewartikel. Och särskilt viktigt det här inom medicin till exempel. Man ska inte ha en studie där man har tittat på 6 stycken råttor som man har gett Alvedon och som har gett de dubbla doserna, så blev de mycket friskare. Lägger man upp en sån studie och ingen annan har verifierat det här, så kan det bli problematiskt ifall folk skulle se Wikipedia som en informationskälla för hur man behandlar sig själv till exempel. Sen när jag pratar om, så pratar om vad Wikipedia inte vill ha. Man vill inte ha opublicerade forskningsresultat. Jag kanske har hittat en jättespännande sten i min trädgård och tror att det här är toppen på ett stenåldersexempel. Nej, det ska inte dit. Man vill inte, väldigt ofta så har jag att, ja men du, vi har precis fått 40 miljoner för att titta på den här superspännande saken. Ska inte vår forskargrupp då ha en plats på Wikipedia? Nej, det ska de inte ha. Om du vill läsa om covid-19, då vill inte du komma till de här 6318 forskargrupperna som bedriver forskning på covid-19, utan du vill ju veta vad covid-19 är för någonting. Det är ju det som du är intresserad av. Så det här är någonting som man som kommunikatör måste se till att hålla sina forskare tillbaka och låta bli att skriva de här sakerna. Man ska inte heller prata om sin supercoola professor som man har i sin korridor. Hon kan vara jättebra på massa olika saker. Men dels är jag kompis med henne. Och dels är det så att även där så är det andra kriterier som gäller. Och jag kanske säger att om man är med i vetenskapsrådet, Kungliga vetenskapsrådet eller Kungliga vetenskapsakademin, då kanske man kvalificerar det. Eller om man är känd som Hans Rosling eller Leif G.W. Persson. Visst, men om du frågar 5 personer på stan och de inte har hört talas om din professor, då kanske inte den ska upp där. Naturligtvis, om man har gjort något fel. Står det att hon disputerade 1973 eller 1983, så kan ju fixa en sån sak. Men det här är väl saker som vi ibland kommer förbi. Framförallt när vi pratar med sådana som inte är forskare, men som är på universiteten och gärna vill bidra. De som är forskare, de inser att det är deras forskning som är intressant, och det är inte särskilt svårt. Jag brukar be mina doktorander om 5 nyckelord som beskriver sin forskning och säga att ja, men titta på de här artiklarna, de här 5 nyckelorden, se vad som saknas, fyll på. Det är också så att man hittar det här att man får ett snabbt intresse på Wikipedia. Det här kanske ni hörde på i radion igår, att man hittat den här strupsnittsöringen i Årefjällen. Och det här var lite det som Axel tog upp. Det här kom ju som ett pressmeddelande igår, eller som en publikation igår klockan 15, och tittar vi på Wikipedia och den trafik som kom gått till Wikipedia, så kan ni ju se här att normalt så är det kanske 2 sidvisningar per dag, maxar kanske upp på 5. Folk är inte särskilt intresserade av strupsnittsöringen förrän just igår. Då kom det på radion. Man är nästan 400 tittar på den här sidan. Nu är det ju så här att, och det ska ju ni veta som kommunikatörer eller ni andra också som är intresserade, att folk är intresserade en liten stund. Så att vi kommer tillbaka till det. Så här ser strupsnittsöringsartikeln ut. Den är ju väldigt torftig. Man säger att det är en fiskart. Och hade det varit att det här var ett pressmeddelande som kom från någon av universiteten runt i Sverige, så hade jag nog varit lite besviken på om det här hade allt som hade stått på Wikipedia. Utan tyckte att det här hade man kunnat göra lite bättre. Men det som är intressant att se, och det man tittar på längst ner till vänster i bild, så står det English där, och där finns en stjärna. Och det betyder att den här artikeln är jättebra på engelska. Så man kan ta ett verktyg som finns på Wikipedia och översätta den här artikeln från engelska Wikipedia. Och vips skulle vi ha haft en jättebra artikel om strupsnittsöring på svenska Wikipedia när nu folk ville gå in och läsa om det. Det visste säkert inte reporten på P4 Jämtland om att de skulle ha bett sportfiskarna att fixa. Men hade de hört av sig till Wikimedia Sverige, så hade vi sett till att den här artikeln var finemang och fixad när det här kom upp intressant på radion igår. Så vi missade tåget lite grann. För det är nämligen så att tittar vi på det här, ni vet att vi har alltid sjungit om Life on Mars, men här är ju faktiskt Life on Venus som kom för ett år sedan. Pratar man om att man har hittat liv på Venus. Och tittar vi här hur det ser ut, så är det ungefär 24 timmar som en nyhet är intressant, sen dalar intresset igen. Så att man har haft kanske 5000 personer på engelska Wikipedia som gått in och tittat per dag, och helt plötsligt så har vi nästan 200,000 som är inne över en 24-25 timmars period, kanske lite mer. Det betyder att det är då man ska ut med sin information. Och tittar vi tillbaka på
SLU där jag startade det här och där vi fortfarande har med Jonas Petersson en aktiv drift av Wikipedia-satsningarna. Så kan man se de här svarta pilarna som indikerar när pressmeddelandet gick ut. Och ni kan se att det skapar omedelbart intresse på Wikipedia. Så var beredda. Är det så att ni har intressanta saker på er institution, ert universitet? Men kanske, det kan ibland är det så att man kommer som forskare och säger att ja, men det här, jag har gjort en jättespännande grej. Så säger man från pressmeddelandet, ja men du vet, vi har redan två pressmeddelanden den här veckan. Vi skickar inte ut fler. Jaha. Då skulle jag istället svara, men Wikipedia vill jättegärna ha den här informationen. Så se till att bolla tillbaka det till era forskare. Och då kan vi som kommunikatörer eller biblioteksfolk, lika som nu är ansvariga på respektive lärosäta, vara med och stödja sina forskare att nå ut med informationen. För människor vill veta om det här. I det här fallet ska vi bara titta på ett exempel när vi hade talltitor, skogsskövlingen eller skogsbruket i Sverige. Såg den ner träden på ett sätt som gjorde att den stackars fågeln inte mådde så bra. Och då studerade man på det här och skickade ut en pressmeddelande. Och du kan se en lilla pil där uppe att det här blev nyheter runt om i Sverige. Och vad vi gjorde då att vi utnyttjade den texten som fanns i pressmeddelandet, för då använder man ju ett språk som gemene man ska förstå. Och det är det här som kommunikatörer är så bra på, nämligen att ställa frågor och få den här texten att bli och från vetenskapska, som nästan ingen förstår, till ett språk som faktiskt gemene man kan uppfatta. Och då kan vi utnyttja den här texten. Vi gör om den lite grann så att det inte är en exakt plagiering, men vi lägger lite länkar och vi skickar dessutom en länk tillbaka till den här, till referensen. Och det här är det som gör som att Wikipedia är den mest trovärdiga kunskapskälla vi har på jorden. Och det var ju det som tidskriften Nature lyckades ta fram redan 2005. Och sedan dess vet vi att Wikipedia har blivit bättre och bättre. Så här, klickar man tillbaka till den så kommer man till den ursprungliga artikeln. Man kan se exakt vad den handlar om, man kan kontakta författaren och så vidare. Men hur gör vi? Det var det du undrar, Kristina. Ja. Nu kommer jag tillbaka där. Här vi kör på Uppsala universitet har vi doktorandutbildningar. Det är nämligen så, och det kan jag berätta och avslöja, att om ni vill ha forskare kommer och skriver, ni bjuder på tårta och kaffe och grejer, då kommer det en eller två personer. Man sätter inte av den här tiden helt enkelt. Man tycker Wikipedia, det är lite för jobbigt och man vill inte ta sig dit. Vi ser till ut att vi trycker oss in på de introduktionskurser som alla doktorander går igenom på Uppsala universitet. I medicin, i tecknat. Vi har även varit på de inom humaniora. Jag säger, det här har jag, kan jag erbjuda, och de säger okej, kom och kör. Så jag ger dem som sagt en föreläsning, i det här fallet är det en medicindoktorand. Det fanns ingen artikel om sugklocka på svenska Wikipedia och han översatte då den från engelska Wikipedia till svenska Wikipedia. Man kan också då skapa sig en forskarprofil. Det här är ett sätt att säga vem jag är, var jag kommer ifrån, och det här är unikt för Sverige att vi pratar på det här sättet. Jag var i kontakt med Wikimedia Foundation efter att ha tittat på sidor på Harvard och Cambridge, Oxford, Stanford, som inte hade någonting om hur man får sina forskare skriva Wikipedia. Och Wikimedia Foundation sa det att ja, men det här är svårt, många har försökt, ingen har lyckats, men jag tror att ni i Sverige är tillräckligt organiserade för att klara av det här, så lycka till, välkomna. Och så här tutar vi och kör, och nu är det säkert 1500, 2000 doktorander kanske som har utbildats på det här. Så allt vi väntar på är att man ska ställa krav från forskningsfinansiärerna på att man faktiskt visar upp att man är aktiv inom tredje uppgiften, att man är forskning, att man kommunicerar sin forskning och att det blir en grund för hur man fördelar forskningsmedel. Det här är från en kurs som jag höll nu i tisdags, det är väl 3 dagar sedan. Vi pratade här med en tjej som sa att Culex molestus, den här myggan, den finns ingenting om på svenska Wikipedia. Så hon översatte den här. Och om man då klickar på den här historikfliken, det var det som Axel pratade förut, om man kan se all historik, så kan man gå tillbaka och titta på de olika versionerna, hur det ser ut. Och tittar vi längst ner så ser jag att hon har gjort en översättning från den engelska Wikipedia. Och sen kommer vår vän Yger in här, och jag brukar lite skämtsamt varna mina svenska bidragsgivare på Wikipedia att se upp för Yger, för han dyker upp. Och ser ni så att hon gjorde sin redigering 1634. Och det är det som Janina står för. Sen kommer Yger och fixa till artikeln. Och för några år sedan, då var han lite rädd, tror jag. För vi dök upp ganska många från universitetet helt plötsligt. Nya användare som började skriva saker. Och jag sa att han är aktiv 24-7, enligt honom själv i alla fall. Och
tittar man på att han vill väl, men han har inte alltid varit helt superdiplomatisk. Nu för tiden så är han mycket snällare och han hjälper våra doktorander. Så att, är ni intresserade av att se exakt vad han har gjort på den här sidan, så gå in och klicka här och jämför lite grann hur den här historiken ser ut. Så får ni reda på det. I mitt fall så jobbar jag med malariamyggor. I det här fallet så är det en artikel om en ny familj av bakterier som bara finns hos malariamyggor. Supercool. Men kan ni läsa abstract här så kanske ni inte förstår vad som står. Och jag, inte helt lätt för mig heller, för det här är gjort med forskare som jag... Det här är inte riktigt mitt fält, ska jag säga. Så jag bad istället min doktorand att skriva en Wikipedia-artikel. Så det gjorde hon i någonting som heter Sandlådan, en ställe där man kan hålla på och härja utan att någon annan går in och petar på det man gör. Och när vi sen skickade ett pressmeddelande, för det tyckte vi var coolt att prata om det här, så la vi också upp en artikel på svenska och engelska Wikipedia. Sen är det ju så att mina doktorander, de ska ju disputera. Jag brukar berätta för dem att de ska jobba i veckor och månader och skriva en sammanfattning av sin avhandling som ingen sen faktiskt läser. Och då säger jag, jo, men det är så här, visst, de kommer ju att läsa den, och deras handledare, opponenten, någon i betygskommittén och deras mamma. Men utöver de här fem personerna så är ingen som bryr sig om det här. Och då gör vi så på att Uppsala universitet, då skickar vi ut ett e-mail när de spikar. Vi skriver att ja, men nu har ni hållit på i 8000 timmar med avhandling och doktorandarbete. Och varför inte lägga en timme till på att jobba, dela med den här informationen på Wikipedia. Så det här är fallet när en doktorand har gått från en artikel som är robotskapad, det här som Axel pratade om förut, lagt en timme, och helt plötsligt så finns den här artikeln om röda tallsteken, ett djur som gör skogsskador. Ni hittar massa fler referenser och livscykel och så vidare. Och en länk tillbaka till hennes avhandling ifall man vill veta mer. Det här är min sista slide, näst sista i alla fall. Jag ska bara berätta att vi har till exempel, man kan jobba med grupparbeten. Här är 10 forskare som har satt sig ner under en dag och jobbat med artikeln för biologisk bekämpning. Ni som har datorer uppe kan gärna googla in på den sidan och se hur den ser ut idag på Wikipedia. Det är en helt annan sak. Och jag ska bara säga att de som har stött mig, och det här säger också det doktoranderna, alla de här finansiärerna har varit med och finansierat mitt jobb med Wikipedia. Så att om de söker pengar hos någon av de här, se till att beskriva det i sina kommunikationsplaner att Wikipedia är någonstans de kommer göra. Jag kan tyvärr inte garantera att de kommer att få pengar för att de skriver att de kommer att jobba med Wikipedia. Men det förstår de själva. Och är det så att ni vill veta mera, kontakta mig på wikipedia@u.se. Och då är jag färdig och ska klicka på stop share. Och tiden rusar iväg, märker jag här. Klockan är redan 15:30 och jag måste släppa in frågor från er som tittar också. Snabbt bara, går det säga någonting om kunskapsluckorna på Wikipedia? Alltså, vad ska man börja där? Kan man se? Går det att se? Jag vet till exempel där, Axel, att det är ju, vad är det, 4 gånger fler artiklar om kvinnor, eller om som handlar om männen och kvinnor till exempel, och att det finns ett intressant projekt där som Wikigap, eller hur? Ja, det är ju en sak att biografier om personer, där fattas det ju jättemycket, för att som du säger, 20% av artiklarna av biografierna handlar om kvinnor och resten om män, så att tillsammans med UD och wikipedianer i andra delar av världen så har vi jobbat i det här Wikigap för att förbättra den balansen, och även om målet inte är att nå 50-50, eftersom att vi duckar frågan lite och pekar på att källorna säger att det finns mycket fler män, för att alla präster och generaler och sånt förr i tiden var ju män, så att det går inte att komma upp i 50-50, men en betydligt jämnare fördelning än så skulle det kunna vara. Så att det är ju en sak, skriva om forskare, för att där börjar det ju jämna ut sig lite, även om högskolevärlden har en del att göra där också. Så att det är ju en sak. Sen är det ju så där, jag menar, som Olle visade på den här artikeln om fisken, den är ju läskigt kort i hur mycket det står i den. Det skulle kunna stå betydligt mycket mer där, så att artiklar om djurarter i era områden, gå in och titta på dem. Är de så korta så att det bara står en rad att ja, det är en fisk, då finns det ju mycket att lägga till där. Titta på artiklar som är längre på andra språk och se, ja, men den här artikeln kan jag översätta och förbättra både på mitt eget språk och på andra språk. För att
i det här att Wikipedia finns på 320 någonting språk, så är ju språken väldigt ojämna. Jag tror att av de här 300 språken så är det 70 språkversioner som har mer än 100 000 artiklar. Och resten har ju väldigt få artiklar då jämfört med de största språken. Så att insatsen att översätta artiklar till andra språk går ju också att skriva om både svenska saker på andra språk, men om andra saker på andra saker från andra länder på svenska, är ju ett sätt att sprida kunskapen också och att jämna ut de här luckorna som finns. Just det. Så det är en rekommendation också då att bygga på det som redan finns och tänka språk och också få in sin egen forskning där, framför att kanske skriva om lärosättet eller skriva om utan helt enkelt det, att man bygger på liksom. Man kan ju se det också, att det handlar mycket om att i forskarvärlden så är det mycket att man bidrar med välja specialkunskaper, att artikeln om Justin Bieber, det finns ju flera miljoner som kan skriva och bidra till den artikeln, men det är väldigt få som skriver om Young Measure till exempel, ett special teorem inom matematiken. Jag hade senast en doktorand i våras som skrev om det på engelska Wikipedia, men också översatte den artikeln till farsi, och det är ju ett språk där liksom man definitivt inte haft den typen av artiklar, och då, vi har ju den typen av, det är det som är så spännande, vi har ju väldigt många internationella doktorander i Sverige som kan bidra på sina egna språk, och precis som Axel säger, det är ju några få språk som finns väldigt väl representerade, men det finns väldigt många språk som de bidrar till. Så nu senaste kursen häromdagen, någon som bidrar på filippinska till exempel, eller tagalog i det fallet, inte se på honom. Men som ändå har den möjligheten att gå in och som vara forskare, och då kanske de är enda forskaren som kan prata det språket och kan skriva om de här ytterst komplicerade sakerna. Och då är det ju väldigt svårt att mäta vad saknas. Men det jag upplever som saknas, det är ju att jag har ju 80 doktorander inom medicin, och jag har 70 doktorander kanske inom tecknat, och jag har en handfull doktorander inom humaniora och samhällsvetenskap som är intresserade. Och det är där tycker jag den stora bristen är. Alltså det är samhällsvetare och humanister vi saknar på forskarsidan. Mm. Det är ju ett bra medskick att tänka på till de som är verksamma inom de områdena. Jag tänker att jag har flera frågor här, men jag tänker också att vi får släppa in nu lite tittarfrågor. Vi har fått in en fråga här om det finns någon mall från Wikimedia, där en mall till avtal där personal kan skriva på så att deras bilder kan delas av Wikimedia. Den här liksom öppen tillgång-frågan. Har du något svar på det, Axel? Ja, och det är ju det här med upphovsrätten, att om man ska bidra med material till Wikipedia så ska det vara fritt. Och där går det ju enkelt att reglera i avtal mellan ett lärosäte och alla anställda att allt som ni skapar i tjänsten ska släppas under en fri licens. Creative Commons erkännande till exempel, det är en bra licens att släppa material under. Och där har vi jobbat mest med myndigheter, museimyndigheter, där till exempel Livrustkammaren är jätteduktiga på att alla deras föremålsbilder har de släppt under fri licens. Så att tittar man i artiklar om de föremålen som de har på Livrustkammaren, så finns deras jättebra bilder istället för mina dåliga mobiltagna bilder genom en glasmonter för att illustrera ett föremål. Nationalmuseum likadant, att deras professionellt tagna bilder av tavlorna som de har där har de släppt så att de kan användas. Och ett sånt avtal kan ju ett lärosäte skriva med sina anställda också, som säger att de bilder du tar när du är ute och gör en fältexkursion eller när du dokumenterar en någonting, vad du nu gör, släpps under en fri licens, så att man behöver inte automatiskt publicera dem på Wikipedia eller göra det själv, utan bara man publicerar dem på sin egen hemsida men är tydlig med att de har en fri licens som är kompatibel med Wikipedia och Wikimedia Commons, så kommer glada wikipedianer att hitta de här bilderna och se att ja, men den här har ju en fri licens. Då kan jag använda den i den här artikeln som jag håller på att uppdatera nu. Så att det finns sådana avtalsmallar. Vi har ingen färdig för vem som helst att använda, men vi hjälper gärna till att ta fram det som behövs. Mm. Jag kan nämna en sak där bara, som kommentar på det. Att om man
som forskare ut och tar bilder, till exempel. Ta två bilder. En bild som man kan använda i sin publikation och en bild som man kan släppa fri på Wikimedia Commons. Så att när vi tar bilder på bakterier så har ju de hunnit flytta sig mellan två fotografier. Den ena är, så blir det inte plagiat, för annars har man risk att man kan inte sno den från sin egen publikation som man har publicerat i en vetenskaplig tidskrift. Så att två bilder, en för Wikipedia, en för vetenskapliga publikation. Ja, och bilder är, jag tänker också på det här med nyckelorden som ni pratade om, att det är viktigt att identifiera. För ska man tänka lite sökordsoptimering där också? Där kan man väl verkligen få hjälp av sina kommunikationsavdelning, tänker jag, som forskare, att identifiera dem. Ja, och ofta är det väl så att man ska tänka, ibland får jag frågan, ska jag skriva en helt ny artikel om det här? Och då är det bättre att försöka leta bland redan existerande artiklar. För annars kan man riskera att ens artikel blir lite för kort och lite för liten och att man inte orkar genomföra den så att den är tillräckligt stor för att få finnas kvar. Och där kan man definitivt få hjälp att tänka lite bredare kanske än att spara och leta runt lite grann istället för att börja med en ny superspecialartikel. Vi har fått en till fråga här om hur det är med intressekonflikter om man citerar sin egen forskning till exempel. Det ska ju vara verifierade källor, pratade du om, Olle, eller båda två. Men vad säger ni om intressekonflikten där? Att, Axel, vill du svara på det? Och det är ju så där att dels får man ju inte publicera egen forskning på Wikipedia, utan den måste vara publicerad någon annanstans först. Jag kan inte, om ingen vill publicera min bok eller om ingen vill granska min avhandling och stå för det som står där, så kan jag inte skriva det på Wikipedia och säga att så här är det, för att det har jag forskat fram. Utan det måste ju vara publicerat så att jag kan hänvisa till att så här är det, för det står det i den här avhandlingen. Så att det är ju det ena. Men om jag är den som är ledande i landet på den här forskningen och på det här området, så måste jag ju kunna bidra till Wikipedia också och hänvisa till den. För har universitetet släppt igenom en avhandling eller har jag publicerat en bok och universitetet står bakom den, så går det ju att hänvisa till den. Och om ingen annan skriver så kan jag göra det också, men vara medveten om att andra kan komma att ifrågasätta det här. Så att det bästa är ju om någon annan kan göra det, men det går att göra själv så länge det är publicerat på trovärdiga ställen sedan tidigare. Och när det gäller forskningsområden så är det ju lättare än när man skriver om sig själv, för att då vill man ju gärna kanske frisera sanningen lite eller ta bort, och om man skriver om sitt eget företag eller ja, sitt lärosäte, hur förträffligt det är eller sådär, så ska man ju vara försiktig med det. Men forskningsområden är ju lättare att skriva om sitt eget, för att där finns det ju inte lika många som kan skriva om det. Just det. Jag brukar också säga det, att skriver man en reviewartikel inom vetenskapligt tidskrift så kommer man att citera sig själv. Annars hade man inte fått erbjudande att skriva reviewartikeln till början med, för då hade man inte kunnat ämnet tillräckligt bra. Så att det är helt okej att citera sin egen publicerade forskning. Mm. Jag tänker det där också, om det är en del av den tredje uppgiften att nå ut och sprida forskningsresultat, vore det inte ett sätt att kunna hjälpa läsaren att verifiera den vetenskapliga tyngden i artikeln? Förstår ni vad jag tänker? För att säga kanske, alltså hur, det finns en källa, men vad är det för typ av studie? Förstår ni vad jag menar? Ja, alltså det är klart att du lägger ju alltid originalartikeln där eller den reviewartikeln som tar upp det. Och då finns ju möjlighet för den insatte läsaren att gå tillbaka till originalartikeln och läsa den. Men det kan ju vara svårt, för om jag beskriver ett fjärilsprotein så kanske det är svårt för dig, Kristina, att förstå är det här, hur mycket kan man lita på det här? Men en annan fjärilsforskare skulle naturligtvis kunna gå in och läsa den här artikeln och verifiera och säga att den här källan är bra eller inte. Så det beror ju på vem som läser, ska jag säga. Ja, precis. Men om du tänker på journalister eller allmänheten, liksom, att man kan få en hjälp där. Men det är det att man, då får man skriva det fritt. Det finns liksom ingen märkning man kan göra eller något sånt på gång. Utan det, det man kan säga, det är väl att om man publicerar Open Access Plus One till exempel, som en stor tidskrift. Om man gör det så kan vem som helst gå in och läsa de artiklarna.
Är det så att man istället hamnar att de här artiklarna ligger inom vårt skal, akademiska skalet, där man måste betala för artiklar och komma åt dem, då kan man ju hitta en sammanfattning i alla fall, länka till, och då kan man, får man kontakta författarna och diskutera, och då får man ju säkert artikeln och kan diskutera med författarna själva. Om jag nu har lagt upp en artikel jag har skrivit, så är jag jätteglad om någon någonsin skulle höra av sig från allmänheten och ställa en fråga. Det har väl aldrig hänt hittills under 30 år, men visst, kom det, så jättekul. Tiden rinner iväg. Jag behöver sammanfatta det här nu. Jag hoppas att ni som har tittat har blivit inspirerade, även om det har gått väldigt fort, och att ni har fått svar på några av era frågor. Axel, du har också, det ska finnas en länk till lite mer användbara länkar på Wikipedia, som ska finnas i chatten nu, vet jag. Och vad skulle ni, Axel och Olle, skicka med som det viktigaste medskicket till både kommunikatörer och forskare, hur de ska börja komma igång? Min viktigaste är att våga klicka på redigera, gör en ändring, klicka på publicera. Det är inte svårare än så. Hittar du ett stavfel, hittar du en fluffig mening, hittar du någonting som du känner att här kan jag lägga till en källa på ett påstående som saknar en källa, Så våga klicka redigera och gör den ändringen och sen publicera. Det är inte svårare än så. Och det är det viktigaste första steget att ta. Jag skulle säga att fånga forskarna när de är intresserade. Och vill man starta doktorandkurser på sin universitet, så gör det. Jag lägger upp i chatten bara här kommentar jag fick från en kurs jag hade i humaniora här, från en doktorand som skriver att extremely inspiring, fun and challenging, more important than anything ever done as a student or doctoral candidate. Det tyder på att det finns ett stort intresse där ute bland forskare att bidra, att vara med, och tycker att Wikipedia är värdefullt att jobba. Så att man är varmt välkommen att höra av sig om man vill dra igång någonting. Jag hjälper jättegärna till. Och annars så ta vara på det intresse som finns. Ja, tack så jättemycket för att ni har varit med här idag, och era mejladresser finns ju, kan vi väl också lägga i chatten där, och som sagt, Wikimedia Sverige kan också stötta. Och jag tackar så mycket alla tittare som också har varit med. Detta är den första FFF pop-upen i höst. Vi har planer på att ha en till pop-up så småningom, men innehållet är inte satt där. Men håll utkik i Facebook, i chattgruppen Forum för forskningskommunikation och på www.vr.se. Tack så mycket allihopa.